Hej och välkomna. Idag är det den 26 mars och det blir en sen kvällssändning. Hela dagen har jag blivit störd av vägarbeten och bostadsrättsinnehavare som har bilat bort väggar i sina bostadsrätter för att kanske komma över 140 000 per kvadratmeter gränsen. Vem vet? 25 september 2006. Lodbroken. En kranbåt. Ett kranfartyg, vad kallar man det? En marinkran, en mobil vattenflytande fackverkskonstruktion som nedfällde 5 meter högre än Essingeleden. Lodbroken åker in i Sveriges mest trafikerade sträcka, Essingeleden, mitt genom Stockholm. 25 september 2006. Baltimore. Händer sådana där olyckor av en slump? Jag undrar det. Det man inte trodde kunde hända. Ungefär lika otroligt som att det skulle bo Fodora matbud från Pakistan på Sheraton Hotel. Men vem vet, det kanske det gör. Eller har gjort. Det kanske är någon som tittar över den där verksamheten. I detta nu, vem vet. SVT presenterar en dokumentär idag. För några veckor sedan så återpublicerade jag ordförande Persson några delar och lite extra material. Jag pratar om Hans Dahlgren, jag pratar om Thomas Bodström, jag pratar om Göran Persson såklart och jag pratar om Anna Lindh. SVT pratar också om det. De pratar om 9/11 och de pratar om CIA. Göran Persson vill inte kommentera SVTs återblick på hur Sveriges främsta grävande journalister lyckas avslöja makten. Vad ska man tro då? De avslöjar här då att... Hur ska man uttrycka det? Att Sverige gick USAs ärenden. Either you are with us or you are against us, som Bush sa. Men tänk om det är en kupp. Eftersom vi inte kan lita på någon. Varför skulle det inte kunna vara så att de här mästerjournalisterna gick på en blåsning? För att vi alla skulle tro att det var Sverige som tog order av USA. Jag tror ofrånkomligt att saker kommer att avslöjas som inte var meningen nu. Jag tror trycket är för stort. SVT skademinimerar kanske. Varför publicerar de inte bara ordförande Persson? Där finns ju allt. Vilken otur att de skulle göra den där DVD-boxen. Eller vilken otur att Fichtelius skulle fixa den här ordförande Persson-dokumentären. Den ser inte så bra ut idag. Varken för media
eller för makten, eller för politikerna. Tänk om det finns krafter djupt, djupt inom staten som vill förändra någonting. Som säger basta, nu får det vara nog. Tänk om det finns krafter djupt, djupt inom Ryssland och djupt, djupt inom USA. Som samverkar för att förklara för medborgare hur det verkligen har sett ut över åren. Jag kan inte veta om det är så, men jag kan hoppas. Och jag hoppas att det finns samverkande krafter djupt, djupt inom stater. Globalt. Tack för att ni har tittat och tack alla som stöttar kanalen på Swish eller PayPal. Ha en god natts sömn och hoppas att ni inte, som jag, kommer vakna av markarbeten och bostadsrättsarbeten. Hej då!